Johan Mårtensson 1-1 i den allsvenska premiären här i Gävle, borta mot Gävle. Vad åker du härifrån med för känsla? Lite delade känslor. Jag tycker vi gör en så pass bra första halvlek att vi ska leda med några mer mål. 2-3-0 tycker jag att vi är värda faktiskt. Vi har många, många målchanser, skapar mycket och spelar väldigt bra. Sen andra så får väl de lite mer tryck på oss, tycker jag. Utan att skapa de där riktiga målchanserna. Så får de målet och så får de lite energi av det, tror jag. Och trycker tillbaka oss lite då. Men jag tycker att vi ska göra några fler mål i första halvlek. Jag delar din uppfattning där. Jag är faktiskt ganska förvånad när man ser hur det utvecklar sig. För ni styrde ju allt, kan man säga, i första halvlek. Och ni gjorde ett mål och ni hade ett antal fasta situationer som ni kanske kunde ha gjort någonting bättre på. Och kanske stängt matchen där rent av. Jag håller med dig, precis som jag sa. Jag tycker vi är riktigt bra i första och det är synd att vi inte får in någon mer baljare där. Och det jag menar med att jag var förvånad är att det kunde bli en sån sen förändring över en paus för första 10 eller någonting i andra, så är det jätteskillnad på ja, båda lagen egentligen. Känner du det så på planen också? Ja, alltså de kommer in med ny energi också, det får man ju också tänka på. Sen så kanske vi slarvar lite där och tappar bort bollen för enkelt eller så. Det ska låta vara osagt, för jag minns inte riktigt vad vi gör för fel, men det är väl en kombination att de är bättre och att vi kanske går ner oss lite. Och det är inte bra, såklart. Och just Gävle borta verkar vara en av de jobbigare motståndarna för HIF. Vad är det som gör att det är så svårt här uppe? Det vet jag inte, det är svårt att säga, men de är väl ganska cyniska i sitt spel liksom. Spela efter metod och men jag tror det är mest tillfälligheter faktiskt. Att vi, nu, idag ska vi vinna bara. Jag står fast vid att vi är så pass bättre i första att vi ska leda med fler mål. Det är egentligen så enkelt. Det tycker jag. Och att få med sig ett kryss ändå då, få med sig en poäng, att ändå inte ha förlorat premiären, det är ju viktigt i sig det också. Ja, alltså det är bortamatch och alla poäng som man tar på bortaplan, det är bra liksom, men ja, man är besviken efter matchen faktiskt, för att jag tyckte att vi är bättre än Gävle och över hela matchen och ska ta 3 poäng. Om vi tittar på försvarslinjen då, backlinjen. Felix Bindelöf fick hoppa in sent eftersom Hellstrup var borta och 4 unga killar och en backlinje som inte spelat ihop. Hur tycker du att de skötte sig? Ja, men jättebra. Alltså Felix, det är hans första match i Allsvenskan och han gör sin första säsong med A-laget och alla ser ju att han gör det jättebra. Det ska bli kul att följa hans utveckling. Lycka till i hemmapremiären mot Örebro. Tack så mycket. Tack.